Husmorsorna presenterar Middagsträning för nybörjare tillsammans med Stena Line, Gudrun Sjöven, Alviks måleri, Egual. Hej! Alltså, hur många dieter kan du som vill förändra kroppen på folk? Atkins. Stenåldersdieten. GI. LCHF. 5-2. Den här flygvärdinnedieten. Oh, danska rikshospitalets kålsoppa. Ryska rymdimperiets någon diet. Det låter inte trevligt. Allt vill förändra kroppen. Vi säger så här. Skit i de dieterna. Vi har kommit på den bästa dieten. Den som är 100% garanterad lycka. Heter hon. MMV 5-7. Middag med vänner. 5 dagar i veckan. Det är lycka. Emma filosoferar. Alla dieter handlar hela tiden om kroppen, kroppen, kroppen. Men var tog själen vägen, undrar jag. Det är därför husmorsorna nu har satt igång MMV, Middag med vänner 5-7, 5 dagar i veckan. Vad kanske du tänker nu? Hur ska jag kunna orka och laga fin mat och städa och styra upp? Det är det du inte ska. Det är här träningen kommer in. Du ska öva på att bjuda hem folk. Ja, utan höga pretensioner. Falukorv och makaroner, inte städa. Du kommer få en fruktansvärd träningsverk, jag vet. Men sen kommer MMV-endorfinerna att slå till. Sen kommer du aldrig vilja sluta och bjuda hem vänner på mat. Du kommer egentligen undra hur var jag levde innan egentligen när jag inte gjorde det här. Du ska inte vänta till på måndag. Du ska börja redan ikväll. Middag med vänner, 5-7. Nu är du på gång med MMV-dieten och då är det kanonbra att göra en lasagne. Vi gör en lite svensk-inspirerad lasagne med västerbottenost i bechamelen. Vi har renskav istället för köttfärs. Jädrigt goda trattkantareller som vi fräser lite lök och vitlök och smör såklart. Och till det här kör man en vodka-marinerad råröd lingon. Och det är den jag tänker börja med. Ja, man börjar med att hälla i vodka i lingonen. Och beroende på om det är vuxenmiddag eller barnmiddag så anpassar du mängden på det. Sen ska sockret i och det blir ungefär 1,5 till 2 deciliter. Och sen rör man tills sockret har smält. Så, då är lingonen klara. Då börjar jag hacka löken. Och jag tycker att den ska vara ganska finhackad, så det provar vi med att göra då. Ett bra trick är att dela den lite så här. Skönt att ha en vass kniv. En klick smör i pannan. Och när smöret börjar tystna, då ska svampen och löken ner. Nu lägger jag i löken först så att den får lite yta. Och sen kommer de underbara små trattkantarellerna. Och när jag sticker svamp då brukar jag så att först låter jag dem ligga tills de tappar all vätska. Men sen ska de suga åt sig vätskan igen. Och då är all smak tillbaka i svamparna. Man ska inte röra sådär jättemycket men det är bra att vända dem lite grann så alla får lite smör och lök smak på sig. Det är nu jag kryddar skaven som jag har blandat med den stekta svampen. Jag gör det med peppar, salt och så en liten skvätt vodka. Det här kommer en liten skvätt vodka till kocken också. Och till kockens fru. Ja, det är starkt. Sen kör vi vår bechamel med västerbotten i botten. Det gör jag alltid så för att då fastnar inte plattorna. Sen lägger man plattorna i ett litet snyggt mönster. Så här. Och sen bygger man lager efter lager och avslutar med västerbottenost. Mycket västerbottenost. Skål! Skål! Det finns ju vissa regler inom MMV och det är att du får inte duka fint. Upp med porslin och alltihopa på diskbänken bara och så hej och välkomna. Nu är lasagnen klar. Nu tänker kanske ni, är det bara lasagne och ingenting att dricka och ingenting att dessera efteråt? Nej. Så är det ju. Nej, för vad har du här, Netta? Här har jag en box.
Är det något tillfälle man ska dricka box så är det när man har många vänner. Det här är en av marknadens bästa. Tomasi, appassimento, rött vin som passar som en smäck till pasta. Och så har ju jag gjort lite dessert också. Tada! På samma tema. Den här är en lingon- och vodka-sorbet. Du svänger ihop den på nolltid. Receptet hittar du på husmorsorna.se. Happy MMV 57. Och titta vad fint. Lasagne. Vodka i lingon. Och så sorbet gjort på lingon. Och vodka. Det är som att vara ute i skogen. Tillsammans med Stena Line, Gudrun Sjödén, Alviks måleri, Egual. Du hittar alla våra recept, vår vardagsfilosofiska blogg och ja, det mesta om livet på husmorsorna.se. Hejdå!